Välkommen till Faktas kongressskola. I år är det kongressår i Kommunal och vi tänkte i 3 avsnitt gå igenom lite kort vad som är bra att veta inför en kongress. Kongressen 2022 kommer äga rum i Göteborg sista veckan i maj. Idag kommer vi prata lite om kongressens uppdrag och personval och vi kommer lite senare även ha med oss en gäst. Om vi börjar med att titta på vad som är kongressens uppdrag. Kommunal är en medlemsstyrd organisation. Och vad betyder då det? Jo, att det är vi som är medlemmar som är med och påverkar. Med kongressen som högsta beslutande organ. Och på kongressen bestämmer man vilka mål Kommunal ska arbeta för. Vilka frågor som ska prioriteras de närmsta åren. Och vilka vägval som krävs för att nå de här målen vi har beslutat. I Kommunals stadgar beskrivs vilka frågor kongressen måste behandla. Förbundsstyrelsen brukar också ta initiativ till olika typer av rapporter och utredningar om viktiga frågor för oss som är medlemmar i Kommunal och för Kommunal i stort. Kongressen behandlar och fattar beslut om medlemmarnas motioner, förbundsstyrelsens programförslag och förändringar i förbundets stadgar. Några av de valen man gör på kongressen är ju förbundsstyrelse, förbundsledning och revisorer. Man granskar också och godkänner verksamhetsberättelser och beslutar om ansvarsfrihet för förbundsstyrelsen. Kongressen fastställer också verksamhetsinriktning och tar del av budgetprognos. Och hur lång är då en kongressperiod? Jo, den är på 3 år. Och under perioden genomförs en kongress och 2 ordinarie förbundsmöten. Kongressen består av 188 ombud och förbundsstyrelsen. Och hur väljer man då de här ombuden? Jo, ombuden väljs av medlemmarna i varje avdelning på förslag från sektionerna. Mandatperioden är 3 år, och det vill säga hela kongressperioden. Och en till sak som vi vill prata lite extra om idag är ju personvalen. Därför har vi, som jag sa tidigare, bjudit in en gäst. Och det är ingen mindre än sammankallande i Kommunals valberedning. Välkommen Slatjana Gustafsson. Tack för att jag fick vara med. Kan du berätta vilka som sitter i valberedningen och vad deras uppdrag är? Vi är 7 stycken i valberedningen, 5 stycken förtroendevalda och 2 stycken ombudsmän. Vårt uppdrag är att ta fram förslaget till förbundsstyrelse och till förbundsledning och revisorerna som vi ska lägga det till kongressen där de ska sedan fatta beslut. Spännande och viktigt uppdrag. Jag tänkte så här, vi pratade lite om att man blir innominerad. Intervjuar ni alla som blir innominerade? Alla som är nominerade så kommer vi intervjua. Och då startar vi vecka 14. Hur många rör det sig om ungefär? Om vi tittar från förra kongressen, då säger jag cirka 100 personer brukade komma att intervjua. Mm. Finns det något underlag till de här posterna och vad förväntas jag av en person som är nominerad till de här uppdragen? Det finns en kompetensprofil till varje uppdrag och kompetensprofilen är utskickad till alla kongressombud när de ska nominera, så hoppas vi att alla som kandidaterna blir nominerade tillfrågade har fått kompetensprofilen. Den här kompetensprofilen vi pratar om, vem är det som har tagit fram den? Det egentligen ligger i uppdraget till valberedningen, men vi har fått hjälp av förbundskontoret att förrätta hur kompetensprofilen ser ut och vad är det förväntningar finns i olika uppdrag. Men när sätter ni igång med intervjuerna och processen? Processen egentligen har redan startat. Vi har skickat nomineringsförfarande till alla kongressombud och nomineringstiden går ut 27 mars. Och efter det påbörjar valberedningen sin process och intervjuerna startar igång vecka 14. Kan du berätta lite mer hur den här processen går till? Valberedning träffas sen efter nomineringen är stängda och då startar vi ett schema där vi påbörjar intervjuerna och arbetet påbörjar fram till 3 veckor innan kongressen startar då vi ska lägga fram vårt förslag. Spännande då, när vi säger förslag, är det då det förslaget ni har kommit fram till utifrån de intervjuerna ni har haft? Ja, nominering eller valberedning lägger fram förslaget utifrån intervjuerna som vi har genomfört och de kongressombud har nominerat och samt kompetensprofilen. De är bundna av nomineringar så efter 27 mars så kan man inte lägga till någon ny kandidat. Det är de som finns i underlaget. Då låser man det så att säga. Då kan man inte komma in med någon lite senare utan då är det låst. Då är det låst. Har man fram till 27 mars att nominera. Jag tänker så här, är det något mer man ska tänka på, något speciellt eller någonting du vill skicka med till kongressombuden? Ja, jag vill börja med att kongressombuden, att det är viktigt att man ställer fråga till kandidaten, att man är tillfrågad och tackat ja till uppdraget.
Och så ligger det ett förslag till stadgeförändring. Så det är viktigt som kongressombud att du lägger fram 2 eventuella förslag eller nomineringar. Nuvarande stadgar som säger att det är 14 förbundsstyrelseledamot och 3 sitter i förbundsledning och 17 ersättare eller suppleanter. Men det finns också förslag att ändra i stadgarna, och enligt nya stadgarna, eventuellt nya stadgarna, då är det 13 förbundsledamot, 4 i förbundsledning och 17 suppleanter. Så är det viktigt att när man nominerar, att man nominerar till 2 olika. Det beror på vad kongressen beslutar, vilka stadgarna vi kommer ha. Då kommer det väljas utifrån de stadgarna. I vårat förslag som vi skickar 3 veckor innan kongressen, så kommer det ligga 2 förslag. Och så önskar man först på kongressen fatta beslut vilka stadgar det gäller, och sen går vi till val. Så jag tänker, när det har klubbats, vad är det vi ska besluta om? Sen är det dags för personvalen. Precis. Det låter som att ni har ett ganska stort jobb framför er i valberedningen. Ja, verkligen. Men det bästa av allt är att vi träffar så många fantastiska människor i våra föreningar och lära känna dem lite mer och djupare. Det ska bli jätteroligt. Men då önskar jag er bara lycka till i den här processen, för det låter som att ni har en hel del att göra. Tack så jättemycket. Och vi ses på kongressen. Ja, vi ses på kongressen, och tack så jättemycket för att du ville vara med och berätta lite mer för oss om vad faktiskt valberedningen är och vad ni har för uppdrag. Till sist nu ska vi gå igenom hur själva valen på en kongress går till. Personval sker med sluten omröstning om inte kongressen har beslutat att valen kan göras öppet. Detta brukar ske när det enbart finns en person till förfogande. När det är debatt om personval och du ska gå upp och prata för den kandidat du anser lämpligast för uppdraget, är det viktigt att du pratar i en positiv ton och konstruktivt, och att du har respekt för de andra som är nominerade. Tack för den här gången. Kommentera gärna avsnittet och tryck om du gillar och vill se mera. Och kom ihåg att prenumerera. Nej, prenumerera. Säger jag fel ord? Prenumerera. Och om du inte vill missa nästa avsnitt, glöm inte bort att prenumerera. Saksamma, lägg in en platta.